Team Panel Hägersten. Med startnummer 3, Lasse Nordström, Nordic Shape Sollentuna. Startnummer 4, Alexander Andersson, Nordic Stockholm. Startnummer 5, Viktor Karlsson, Team Tesla Holmen. Startnummer 6, Thomas Karlsson, Team Nasselton. Startnummer 7, Team Karlsson, linje samma linje. Startnummer 8, Andreas Dixén, NM-sport Göteborg. Startnummer 9, Adam Modig, NM-sport Göteborg. Thomas! Startnummer 10, Thomas Pettersson, Team Indrosisten Göteborg. Jävla ben du har! Bra Thomas! Jag hade inte någonting med att göra. Trevlig. Fan, jag ska. Det var sjukt. Tack för det. Vi vänder utsidan mot vår publik. Så är jag bra, Thomas! Och det är mellan ihop som gäller. Tack för det. Vi vänder fronten mot vår publik. Håll benen nu, Thomas. Lasse, benen. Bra! Då gör vi så här. 7, 8, 9 och 10 kommer att ställa sig här på min vänstra sida. Ja. Perfekt. Och så fyller vi på i mitten där. 2, 3, 4, 5 och 6 med nummer 4 på krysset. Kom igen, Thomas! Fan så bra! Då kör vi. Dubbel biceps framifrån, varsågoda. Bra Thomas! Tack för det. Let's go framifrån, varsågoda. Snyggt, Thomas! Du kan ju posera också! Bra! Tack för det. Vi vänder valfri sida mot vår publik och gör en side chest. Varsågoda. Bra! Tack för det. Vi vänder ryggsida mot vår publik. Och vi gör en dubbel biceps bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Let's go bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder återigen valfri sida och gör en tricepsposering. Varsågoda. Tack för det. Och vi avslutar med mag- och benposering framifrån. Varsågoda. Bra Thomas! Grym! Tack så mycket för det. Då kan vi ta den högra sidan på scenen. Vi följer efter rösten där borta. Bra, Thomas! Och vi tar fram resterande. 7, 8,
9 och 10. 7 och 8 på höger sida. Och 9 och 10 på vänster sida. Bra Tim! Kom igen nu Tim. Ja, då kör vi dubbel biceps framifrån. Varsågoda. Riktigt bra Tim! Tack för det. Lätt stöd framifrån. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder vanlig sida mot dem som vill. Och gör en side chest. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder ryggsida mot dem som vill. Och gör en dubbel biceps bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Lätt stöd bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Vänder vi vänster sida mot domaren lite igen och gör en tricepsposering. Varsågoda. Bra Tim! Tack för det. Och avsluta med en mage-benposering. Varsågoda. Tack för det killar. Då kan ni inta en återigen från vänster sida på scenen. Bra där! Det blir honom nummer 5, Viktor Karlsson. Det är vänster honom nummer 6, Thomas Karlsson. Thomas. Start nummer 8, Andreas Nilsén. Nummer 9, Arman Modig. Vad ska det se ut? Och längst ut till vänster, nummer 10, Thomas Pettersson. Ja, då kör vi dubbel biceps framifrån. Varsågoda. Kom igen nu Viktor! Ja! Bra Thomas. Lätt stöd framifrån. Varsågoda. Gå utan nu! Bra Dan! Tack för det. Vänder vi igång till sidan mot ryggen och gör side chest. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder ryggsidan mot Thomas Modig och gör en dubbel biceps bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Lätt stöd bakifrån. Varsågoda. Såja! Tack för det. Vi vänder återigen bort vid sidan mot Thomas Modig och gör en tricepsposering. Varsågoda. Bra Viktor! Bra Thomas! Och tack för det. Och vänder fronten mot Thomas Modig. Avsluta med mage-benposering. Varsågoda. Bra Thomas. Tack så mycket. Då kan ni återgå till era platser. Ja, det är
Nästa sammanhang vill vi ha fram start nummer 2, Rickard Larsson. Bredvid honom start nummer 4, Alexander Andersson. Bredvid honom start nummer 7, Tim Karlsson. Bredvid honom start nummer 5, Viktor Karlsson. Och längst ut till vänster start nummer 10, Thomas Pettersson. Ja, dubbelbicep Samuelsson, varsågoda. Yes! Tack för det. Läsbjörn framifrån, varsågoda. Tack för det. Vi vänder bak till sidan mot domarflyg och gör en side chest, varsågoda. Tack för det. Vi vänder ryggsidan mot domarflyg och gör dubbel biceps bakifrån, varsågoda. Tack för det. Vi läser bakifrån, varsågoda. Tack för det. Vi vänder bakfri sidan mot domarflyg. Vi gör en tricepsposering, varsågoda. Tackar så mycket för det. Vi vänder fronten och avslutar med en magvinposering, varsågoda. Tack så mycket för det. Då återgår vi till våra platser. Då är domarna nöjda. Vi plockar ihop linjen igen på mitten. Det är nummer 6 på krysset. Ja, vad tänker ni nu bra? Har vi favoriten? Fan så bra Thomas! Bra Thomas! Först! Tja! Tjena! Hur är läget? Det är bra! Bra, vad kul att se det! Det är samma. Sist jag såg dig, då hade du ett glas med vodka. Ja, det var gården. Okej. Ja, men sist jag såg dig. Sågs i 3 år? Nej, det gjorde vi inte. Om det inte var hemma i Stockholm. Ja, men det var någon som var lika snygg som dig ska vara med i alla fall. Skönt. Ja, det är glädjande med sig. Ja, jag är snäll. Bra. Hur går det här då? Bra hoppas jag. Fjärde gången här. 2009 då fick jag inte köra minus 70, då fick jag köra minus 80. Så att en applåd för grabbarna, för det blir stor klass i 70 om det är kul. Ja, det är värt att gå. Jaha, du svarar inte på frågan hur du tror att det går. Alltså jag får ju tro det man gör. Men jag känner, det känns ganska bra. Jag ska finna ett lite lugnare tempo bara, så blir det här ännu bättre. Skönt. Du, lycka till. Tack så mycket. Och domarna är nöjda. Vi tackar killarna med varifrån. Så får vi se vad vi kan få till dem. Minus 70. Tack så mycket. Bra Thomas!
Ja, killar, då kör vi. Dubbelbiceps framifrån, varsågoda. Tack för det. Lättstöt framifrån, varsågoda. Tack för det. Vi vänder valfri sida mot overhead och gör en side chest. Varsågoda. Bra Thomas! Tack för det. Vi vänder ryggsidan mot overhead och gör en dubbel biceps bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Lättstöt bakifrån. Varsågoda. Tack för det. Vi vänder valfri sida mot overhead och gör en tricepsposering. Varsågoda. Tack för det. Och vi avslutar med mage-ben-posering. Varsågoda. Tack så mycket för det. Vi kan återgå till era platser. Skitbra Thomas! Titta vad glad du ser ut också. Fan vad bra. Ja, kom igen nu. Håll i. Bra Thomas! Det kan vara sista pusselbiten som domaren tittar på. Otroligt kul ska det vara också. Till publiken står det ju väl. Post down! Bra Thomas! Nu kan ni lämna sig och göra en genomförande fria placering.
Vi välkomnar upp Viktor Karlsson. Med start nummer 6. En annan Karlsson vid namn Thomas Karlsson. Bra Thomas! Och då ger vi plats för start nummer 8. Andreas Lindsén. Det var min tröja. Alex. Tack. Jag måste... Jag har ju inte... Och nästa man upp då med start nummer 9. Adam Modig.
Pettersson. Nummer 5, Viktor Karlsson. Nummer 6, Thomas Karlsson. Nummer 8, Andreas Lindsen. Nummer 9, Adam Modig. Och nummer 10, Thomas Pettersson. På sjätte plats med 82 poäng. När ni har ert namn, då tar ni ett steg fram. På sjätte plats, Thomas Pettersson. På femte plats med 79 poäng, Viktor Karlsson. Kram Hancic! Bra Viktor! På fjärde plats med 65 poäng, Adam Modig. Var är Thomas? Då har vi 3 stycken kvar. Ni kan ta ett jättekliv fram där. Andreas! Perfekt. På tredje plats då med 44 poäng, Andreas Lindsen. Var är Thomas? Kom igen Thomas! Kom igen Thomas! 2 stycken kvar. Där ettan hade 19 poäng och 2an hade 26. Men på andra plats då med 26 poäng, Lasse Nordström. Och således har vi fått en svensk mästare i bodybuilding minus 70 kilo herrar med 19 poäng, Thomas Karlsson.
Grattis Thomas. Tack. Hur känns det? Fantastiskt. Vad roligt. Ja, det är väldigt kul att vinna, eller? Mycket roligt. Det är som en sån här tung sten som bara, åh. Nej. Okej. Som ett ok då? Ja. Eller en ryggsäck? En liten ryggsäck. En liten ryggsäck. En sån här liten fjällrävenkonka. Rosa. En rosa. Vad bra. Och du, vad roligt, vad blir nästa månad då? Ja, hem och äta. Okej. Bra. Vad ska du äta? Gott. Okej. Körde fel. Kebabpizza. Kebabpizza. Vad roligt. Hörru, stort grattis. Tack, tack. Och vi kommer se dig igen overall-titeln också. Så du kan inte börja på pizzan nu. Yes. Jättebra. Stora applåd då, Thomas Karlsson! Ja, lite mer applåder nu då. Ta upp pokalen en gång. Håll upp pokalen, Thomas. Thomas Karlsson, svensk mästare i minus 40. Tack så mycket.